Lololol. Ja, hej hej och välkommen till ett helt nytt avsnitt här på Fig Whip. Det är oss med Figa, det är du som är Whippit. Whippit, vart är du Whippit? Jag är i ett hål. Du är ett hål? Okej. Okay. Ja. Medan du är i ett hål så tänkte jag kompletta en av de här challengerna i alla fall. Alltså, åh nej alltså. Ja, jag gjorde ett fletching table. Oj, oj, oj. Sicken grej, Bosse Lasse. Och den har ingen funktion än. Men då tror jag vi klarar med allt sånt där. Du hade en present till mig, jag har hört. Ja. Till mig, till oss. Ja, det här uppe. Långt upp. Långt upp, jag ser ditt namn. Inte längre. Nej, för nu hukar du din gamla hukare. Så är det faktiskt. Så. Vi har kommit ganska högt nu i alla fall. Jajamän. Hej. Jag har byggt ut en helt ny nivå här. Och kolla vad du har där borta. Jajamän, ett stycke diamant och kolla vad jag har där nere. Oj, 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 emerald. Du har hittat världens jävla guldgrej. Tänk så jag ställer mig lite så här så att den absolut inte ska ramla ner. Ja, det var... Jag har den, det är lugnt. Ja, okej, bra. No stress. Så, jag har båda där. Sen så har jag faktiskt gjort likadant fast jag har inte kommit lika långt som dig. Ja. Ah. Där är vi den. Och det är ju... Eftersom jag är lite mer dement än vad vi pitar så hade jag faktiskt redstone så här. Det är faktiskt sant. Vi hade ingen pickaxe som jag har styrt nu. Nej. Jag styrde faktiskt också en diamantpickaxe bara för det. Eller vad säger jag? Och kolla, jag har en dubbelnugge. Järn. En diamant. Vadå dubbelnugge? Två diamanter. De satt två bredvid varandra. Ja, synd att vi inte har fortune på grejerna. Ja. Du. Men vadå, hittar du två diamanter bredvid varandra? Ja. Ofta, det har spårat typ fyra diamanter varav två av dem har varit bredvid varandra. Ja. Ska vi göra en chanting table kanske? Ja, alltså nu när vi har diamanter så kan vi göra en chanting table. Problemet med det är att vi måste ju ha ledder. Nej, obsidian finns det lite överallt, men ledder om vi ska ha några bokhyllor. Vi har ju en ko som bor i ett ägg. Ja. Ja. Vart kan man annars få ledder ifrån? Bokhyllor, men det droppar du inte. Nej. Men man skulle faktiskt kunna göra... Vi har en trader, undrar vart han... Man kan göra en chanting table ändå. Okej. Okay. Och så kan man enchanta bara level 1 saker. Ja, det är sant. Och sen kan man ju sätta ihop två level 1 saker så blir level 2. Men man behöver ändå bok. Ja, har vi ingen bok? Nej. Vi har inte fått någon i någon... Nej. Det kan ju bli ett problem. Ja. Nu får du bli jättearg på mig om jag dör. Ja, men lägg undan diamanterna först! Ja, det har jag gjort. Ja. Det har jag gjort. Jag gick bara iväg med alla emeralder och tänkte se om var traden var. Och se vad han... Va? Ja, men det fanns ju en trader någonstans. Jaha, nej, man handlar inga sådana saker. De har bara typ fiskar i olika färger och typ olika färger. Typ. Okay. Sådana saker. Det är jättedumt av honom. En wandering trader tänker du på, eller? Ja. Jep. Okej. Okay. Han är helt värdelös kan man säga. Oj då. Det var starka ord, men jag förstår dig. Ja, men jag gillar inte hans. I våra sammanhang så är han helt värdelös faktiskt. Vi behöver inte han till något överhuvudtaget. We don't need you. We don't need no education. Det behöver man faktiskt. Det behöver man faktiskt. Där hade Pink Floyd fel. Jättefel hade han faktiskt. Ja, nu var det inte han utan bandet hette Pink Floyd. Men okej. Ja, men okej då. Men de som sjöng då. Han som sjöng med nu. Aj. Det där var jättedumt, Fyrig. Dum. Men, av någon anledning så spånar jag helt okej, okay, kan man tycka. Ja. Jag löser det. Varför dog du ens? Kanske missade vattenpölen i... Vad då missade? Är den borta? Nej, jag missade den. Men hur? Den är ju rätt ner. Ja. Ja. Ah. Men det gick bra till slut. Ja, okej. Ja,
det är lugnt. Inga problem. Jag spånade faktiskt på ett ställe som var ganska nära stegen. Det var lugnt. Vi behöver en säng så vi kan spåna i den. Ja, det är sant. Mm, då behöver vi ett stycke... Ja, vi behöver ett stycke... Ja, men jag har en string här uppe. Okej, okay, då behöver vi en string till. Kan du ta av dig dina string så kan vi... använda dem! Ja, men de är redan använda. Oj, oj, oj! Ja, väldigt skitigt. Okej! Okay. Yeah, bajsigt. Nej, nej. Måste du alltid förstöra? Måste du alltid överdriva? Nej, jag överdriver inte. Jo. Jag sa bara vad det var. Jag kallade det vid sitt rätta namn. Mm-hmm. Ja, här håller du på. Håller på. Ja, det här är ett barn. Hej, hej. Hej, hej. Nu har du pratat med någon annan. Ja. Det kan eventuellt nu vara ett litet barn längst ner. På lös. På löst, löst kokt barn. Ja. Hårdkokt barn. Med kaviar. Asså. Det vet. Mm. Vad länge så åt ägg med kaviar. Vart är vi? Där. Nej! Ja, det var det, ja. Det var flera timmar sedan, tänkte jag säga. Ja, det var nog några dagar sedan. Vippet blev akut gubba helt plötsligt. Vart är vi? Vart är vi med pickaxe? Jag tar ju medicin. Vart är vi någonstans? My god. Ja, vad är det, mitt barn? Jag hörde din mamma. Va? Eller om det var... Se ifall hon droppar sina string. Ja, jag ska kolla det här. Det gör ju faktiskt inte häxor, tyvärr. Nej, men någon, kan man droppa något kul? Nej, det gör ja, inte. En healing potion kanske. Ja, det är inte alla som har. Nej, häxor har. Ja. Gud vad skönt. Gott folk, vi är alltså uppe nu på 180. 180? Ja. Fan, kommer vi inte längre än så? Jag tycker det går lite långsamt här. Jo, ta det lugnt, Whippet. Hej, spindel! Spindel! Okej. Okay. Han har string! Bra där! Då kan du komma ner och hämta en string hos mig. Jag tror du har haft ett litet läger där, Whippet. Eller jag skyller på dig i alla fall. Säkerligen haft. Det var en workbench och en furnace här i alla fall. Då är det nog jag som har varit här, ser du. Det är ingen barn här nere i alla fall. Släng ner bra. Din string för stegen. Ja. Ska vi se vart stegen tagen. Där har vi stegen. Jajebula. Är du redo? Ja då. Då kan vi passa på att sova också. Ja. Eftersom det är natt. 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 Yay! Eftersom det är night times. Då behöver vi tre. 1, 2, 3. Jajamän. Jajamän. Då behöver vi tre. Jajamän. Progress! Prutt! Jag vet inte om jag sa så faktiskt. Hey, sweet dreams are made of this. Oh, oj. Mm. Två tonåringar som har noll koll. Du, har du lust att logga ut? Nej. Du är ju dum i huvudet. Förlåt, men ibland så lurar jag på om du faktiskt lyssnar på vad jag säger. Ja, du sa att vi skulle sova. Ja, kan inte sova när du är där uppe och skriker. Nej, men jag behöver väl också sova för att få spånpunkt i gamle ja, med du, här. Jaha, jag trodde du bara ville ha dag. Varför skulle jag vilja ha dag? Jag vill ha en spånpunkt så ifall jag dör så vill jag kunna komma här. Varför har vi inte satt bara vatten precis under stegen också? Det är jättedumt. Det vet inte jag. Det var säkert där du ramlade. Nej, vi gör så här kanten. Nu. Ja, då gör vi så här. Så. Nu kan man inte dö. Eller ja. Jo, ja. Det kan man alltid göra. Vi gör så här då. Men om vi sätter is överallt istället. That's a good säng, idea. Är det här våran säng alltså? Ja. Ska den vara här? Okay. Ja. Nu är den där. Vart annars ska den vara? Nej, det kan vara låda om den vill. Den kan vara där, den kan vara där. Här kan den vara. Så, då fortsätter jag här. Om man ramlar från hög höjd, kan man ramla på sängen utan att dö? Det kan man. Du ser. Man kan hoppa. Boing, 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 boing. Indito. Varför spyr du på mig? Spyr du tallrikar, håller jag på att säga. Mina hissa, stegar, tack. Hissar. Ja, men det är en form av
Hissar är oftast någonting som jag brukar spy ofta. Jaså? Den gröna hissen? Ja. Den gröna hissen, ja. Ja. Inte den drink också? Jag vet inte. Förmodligen. Det mesta är drinkar. Har det ett namn så är det en drink. Ja. Lite så känns det. Jag vill ha en stor och en liten whippet. Ja. Coming up. Do it the world to know. Do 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 do. En fyra och en sexa martini. Oj, oj, oj. Som du shottar. Diamant! Diamant! Vad bra du är! Hade du Iron Pick eller? Jag har Iron Pick nu, ser du. Alltså, det du... I got my Iron Pick. Ska vi vänta med att plocka de här tills vi eventuellt får en fortune kanske? Ja, det skulle vi kunna göra. Vi behöver ju inte diamanten just nu. Ja, kan ni inte marka ut det bara på något ännu? Alltså, den är ju på min nivå här. Ja. Är den på din nivå? Ja. Stackars. Här som jag grävde förut. Du kan vara stackars. Ja, det kan. Hej, skelettet. Aj. Styggt skelett. Är det någon här på mitt kontor nu? Det låter så. Det vet inte jag. Det kan vara husmusen. Det låter faktiskt som att det är någon här. Dung, dung, dung. The plot tickens. The plot. The potta tickens. Ja. Så. Hoppidop. Jag vill vara som du. Vad har vi mer för achievement vi ska göra då? Vi ska längst upp bygga en staty av någon anledning. Okej, okay, det känns ju jättedumt. Ja, allt är inte logiskt här i livet. Vi vet. Nej. Det vill säga att det mesta är nog inte så logiskt faktiskt, när man tänker efter. Det mesta är ju logiskt faktiskt. Nej, det är ju inte det. Det är ju bara ologiska saker. Människor. Varför är figgen född? Det är för att jag ska frälsa er. Det är någon här. Förelse. In på kontoret eller i Minecraft? Herobrine. Ja, min mamma så kommer med bullar. Åh, det hade varit gött med bulle, men sånt får inte jag äta. Krispy Piggeten min! Jag kommer hem med buller du där. Du får inte gå mer i väx nu, du är fin som du är. Aj! Varför sluddrar du så? Jag går upp i falsett och du börjar alltid sluddra när du kör. Ja, men det är norska. Jag är din bästa far. Ja, men det är ju lite sluddra på norska ändå, är det inte det? Ja, lite. Min pappa är norsk, han låter inte så. Snadder. Ja, det är snadderdörk, ja. Nej, snadder. Det är sån snadderbiff. Vad? Någon mat, ja. Okay. Det är någon... fan är det? Är det typ god lök och champinjoner och hackad biff. Och så blandar man ihop allt det och så blir det biffsnadder. Det låter ju nästan som... vad heter det? Sån här kinamat, sån här, du vet, generisk. Ja, precis. Kinakrogsmat. Ja, kinamat. Ja, jag förstår det. Ja, men det finns kinesisk mat och så finns det kinamat. Ja. Vad menar du då? Ja, ja. Ja, men det är nog många som inte gör det. Okej. Jag måste hämta steg här. Men innan jag gör det så ska jag förklara vad jag menar. Ja, gör det du. Ja. Alltså, kinamat är då från... på 70-talet i Sverige så kom det folk och skapade den så kallade Kinakrogen. Ja. Där det serverades en, ska man säga, kinesisk mat som var försvenskad, skulle jag vilja säga. Ja, och den väldigt generic, det var samma överallt typ. Ja, exakt, den smakar likadant oavsett om du är i Haparanda eller i Lund eller någon annan del av Danmark. Ja, och någon annan del av Danmark, ja, ja. Och, men sen finns det då kinesisk mat, tänker jag. Ja, ja. Och det är ju mat som smakar som den gör i Kina. Men i Kina är jättestort, de har jättemånga olika matkulturer beroende på regioner och så vidare. Men har du varit i Kina? Nej, det har jag inte. Nej, då vet ju du inte hur... Ja, men jag kan väl lista ut det med tanke på att det är olika matkultur i Strömstad och Örebro. Är det väl inte? Ja, okej. Har inte du sådana här sillröra, håller på att säga? Sillröror har vi säkert, jo. Gubbröror och grejer, ja. Ja, på julbordet till exempel. Vi diskuterar julbord varje år, tror jag. Det har vi gjort när vi startade. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Så här, silltårta eller något sånt där. Rödbetssallad tänker du på, eller? Nej, inte rödbetssallad. Vippet, vad har du gjort här? Vad sa du? Jag kommer inte vidare. Nej, det är bara för att du inte ska komma upp något... Vadå vidare? Jag vill ju fortsätta. Ja, det där är inte jag.
Ja, det kanske är jag då. Ja, det kanske är. Jag skulle fixa stegar. Jag har 2 stegar på mig i alla fall. Sillsallad tänker du på? Sillsallad, exakt. Tack så mycket. Det har ju inte vi i Örebro. Nej, det är väl kanske inte alla i Bohuslän som har det heller. Jag tror det är ganska norskt, är det inte det? Jag tror det är väldigt Bohuslän. Och ja, kanske norskt också, men jag tror det är väldigt bohuslänskt. Om jag ska vara ärlig. Ja. Ja, det är ofta. Det är ju typ som en rödbetsallad fast sill i. Ja, men det är ju då en matkulturell skillnad. Och det är inte så långt mellan våra... Ja, men alltså matkultur, jag vet inte om vi kan ta... En rätt på... Nu gjorde jag det igen. Nu höger jag sönder stegen igen, du vet. Det är jättedåligt av det faktiskt. Det är bara för att jag vill ha att det ska vara rent här på den här plattformen. Ja, men jag lovar ju till exempel att i Strömstad äter man generellt mer fisk än vad man gör i Örebro. Örebro. Ja, det är mycket möjligt. Till exempel. Det är inte så mycket fiskar i Örebro. Och jag lovar att... Vi har väl någon bäck eller någonting dumt. Svartån. Och Hjälmaren. Ja. Ja, det är där Hjälmaren finns det med fisk i. Yes. Mycket yes. Just Hjälmarjös. Det är så här, alla restauranger i Örebro serverar Hjälmarjös. Hjälmarjös är ju inte jättesuper något jag äter varje dag. Och så här. Kan du ta din diamantpickaxe? Den har inte du med dig. Nej. Nej. Varför skulle jag ha med den? Nej, jag vet inte. Uh-oh, inte bra. Inte bra. Men i Stockholm så äter de ju strömming till exempel. Ja. Eller på Skåne. Så det blir olika, det blir ändå olika matkulturer, tänker jag. Du, vi här nere också. Och kontentan av det hela, att det är såklart Kina som är 1 miljard gånger större än Sverige. Det är inte. Men det är ändå större än Sverige till yta och folk. Det är en annan som bor där. 1 miljard är sjukt mycket dock. Ja. Jag vill bara säga det. Ja, men när jag säger 1 miljard gånger större så är det ju inte det. Nej. Nej, det var ju lite ljug där. Det var lite faktiskt. Ja. Men så borde det ändå finnas olika matkulturer, tänker jag. Ja. Det var det jag ville ha sagt. Ja, det är så du tänker. Nu har jag fått det sagt. Ja, har du fått det sagt? Ja. Var det något mer du ville? Du skulle äta stegar, sa du. Ja, det har jag gjort. Jag har 64 stycken. Bra där. Lars-Olof. Kalla inte mig Lars-Olof. Jag kallar dig för vad jag vill, Greta. Jag kallar dig för vad jag vill, Olof. Jag kallar det för vad... Här är det gräs. Ja, jag vet. Man, det konstigt. Vi skulle kunna ha den här våningen som jag kuttar ut nu. Ha den som en... Hage. Ja, typ. Någon sorts våning för... Vad heter det? Barn tänkte jag säga, men för djur. Ja. Woohoo! Na-na-na-na-na-na-na. Jag ska klippa mig imorgon. Vad har du sagt? Jag skriver ner det i min lilla bok här. Har jag gjort, tror du? Ja, du har skrivit in det i din bok, men jag har inte skrivit in i min bok. Att du ja, jag var hemma hos dig igår och fixade det. Jag skrev in det i din bok. Ja, din lilla slingel. Ja. Så kollade jag i ditt kylskåp också. Det fanns inget gott alls där. Det fanns pepparkakor faktiskt. Inte i kylskåpet. Jo. Nej, inte igår. Du ställde in dem idag. Nej, jag råkade ställa in pepparkakorna i kylskåpet. Jag stod där med... Min kabel i högsta hugg. Och sen skulle jag göra någonting. Och då bara tryckte in allting i kylskåpet. Ja, det är inte så. Som jag häromdagen då. Jag ställde... Oj, gud hjälp mig. Jag satte in plastfolien i kylen. Och majonnäsen uppe på kylskåpet. Så ja, att, jag bytte plats på den. Ja. Sånt händer. Här låter det som... Får! Får! Vart då? Jag hör får. Vart? Längst upp på uppgift. Jag vet inte ens varför jag tittar neråt när jag skriker till det. Ska vi skjuta ner han i lite vatten? Ja, en liter vatten. Och så... En liter vatten. En liter och vatten. Höna. Höna. Jag älskar hönor. Det är så gott med curry till. Ja, det var faktiskt. Det var inte ens lögn. Det var inte ljug alls faktiskt. Nej. Här är det en... Zombielinen! Woo! Zombielinen! Undrar om jag är på toppen. Jag är på toppen! Ah, creeper! Yeah. Oh. Annars då? Vippit! Jag ser ljuset! Men. Gå mot ljuset. Det har slutat regna, så att säga. Wey! Det har slutat ramla falla block. Ja, vi måste bara mobbsäkra det där. Vilken nivå är du på? Just nu så är jag på väg ner från 210. Så säger jag att det är 250.
Nej, zombies. Verigigi den. Jaha, men då... Okej, ja. Det är ju jäkligt nice. Då kan vi börja tänka på... Refräng. Vi ska göra en staty där uppe. Fan, en staty. Vad ska vi göra med det? Vad ska vi med det till, du vet? Vem kom på den idén? Gör en staty. Okej. Okay. Okej. Okay. Så dumt, va? Ja, det kan man tycka. Där så. Kära tittare, vi lämnar det som en liten cliffhanger. Så ska vi utforska övervärlden. Toppen. Nästa gång. Det blir, det blir toppen faktiskt. Yay! Kul. Mm, kul gjort. Vi ses i nästa avsnitt. Om ni tyckte om det här, glöm inte tumma upp det. Glöm inte heller prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi imorgon. Vad händer då, Ubit? Något annat. Ja. Ja. Ha det gott. Hej då! Hej, hej!